Hej, mitt namn är Josef Razuli. Jag är 26 år gammal. Och idag har jag varit här och testat längdskidor. Jag själv skadade mig för 11 år sedan. Och jag satt hemma ungefär i 2,5 år. Jag vill inte komma ut. Jag vill inte visa mig till folk. Jag skämdes jättemycket. Men sen började med tiden började jag förstå att ja, det kan hända vem som helst. Så man behöver inte skämmas. Det gäller att bara bestämma sig och komma ut och visa sig. När jag åkte ner från backen så kändes det väldigt magiskt. Det är mycket adrenalin. Det är väldigt roligt. Man måste testa det för att förstå själv. Ja, från början är man ovan, man testar på nya grejer, utrustning. Men efter ett varv när jag åkte upp och ner, då var det väldigt, det kändes väldigt skönt. Ni som sitter hemma och tittar på mig nu, att börja anmäla er till någon som har läger. Börja komma ut, börja idrotta. Då kommer ni hitta många vänner, många bra ledare som kommer att hjälpa. Då kommer vi tillsammans skapa ett bra gemensamt för alla.